Hej allihopa, välkomna tillbaka till en ny vlogg. Vi är inte hemma idag, utan jag är i, jag vet inte om ni ser så mycket, men vi är i Dubai i alla fall. Vi åkte hit igår, vi landade sent i natt, vi fick vårt rum sent. Och som vanligt när Johanna är ute och reser så har det strulat något så jävulskt. Så att vi fick vårt rum sent, vårt flyg var försenat. Men vi släpper den och jag står och spanar lite här. Soldyrkare som man är så vill man ju ha en solplats. Och där tycker jag att jag ser där borta så... Ja, vi, mot solen. Jag tänker mig ändå att vi ska gå igenom det här polorådet först. Som är gigantiskt, kolla framför mig. Det är rätt läckert. Vi ska gå igenom det här och se var är de bästa platserna. Så jag har faktiskt stått med Lundellhusets målare Pierre också, för han jobbar ju åt oss. Så han är med och han behöver lite semester nu. Jocke har kört hårt med honom så att han, de är nog på sitt rum nu, men de är nog på gång så de kommer när som helst. Vi ska se vart vi kan lägga oss, vilket kan vara det bästa stället här. Det här är helt sinnes. Kolla höghusen här liksom. Det svåra med att välja en plats där man ska ligga och sola är att Johanna inte är med och du vet, det gäller att solstolarna är rätt vinkel och så här för solen. För solen kommer därifrån, från det där höga huset, över där någonstans, och de här är vända åt fel håll. Så att... Så jag skiter i det där och tar en sån ändå. Vad ska vi göra, älskling? Jag ska fota till min Instagram! Jippi! Kul va? Skitkul! Vilken schysst bakgrund du har hittat! Ska vi se om jag får hela jävla parasollet ju. Han höll bara emot här va? Bra i knallet. Ah, smart. Nu är det dags att steka. Blir lika brun som Pierre. Aj! Nu är det dags. I fix it. You fix it. Vad sa du? You fix it. Heter det inte I fix it? Heter det? Vad fan heter det då? Ja, det kan man väl säga. I fix it. Om du är svensk. Ja, men vad heter det på engelska då? Det vet jag inte. I manage it by myself. Ah, I manage it by myself. Alltså kolla här, polarådet, kolla utsikten. Åh, towers. Så här uppe någonstans bor jag och Johanna med våra trupp. Pierre och Emily bor där borta. Och här ligger Hannis. Hej. Är det skönt? Hur varmt är det? Uppskattningsvis. Lagom. Vad är lagom? 35. 33. 35. 33. 35. 33. Ja, det är nog cirka 33 grader. Och varför jag har... vad heter det här? Flugglasögon. Jag ser ut som en fluga här för att... Jag köpte på Ray-Ban. Och... Oj, nej. För ungefär 1,5 år sedan. När vi började vlogga så var vi i Cypern, om ni kommer ihåg det. Ja, nu har det, aj fan vad, nu har det släppt. Och då var... Nej. Det ramlade inte emellan, åh, vilket tur. Då i alla fall så gick mina Ray-Ban sönder och då släppte glaset från dem. Och då var de bara någon dag gamla. Nu har glaset släppt igen när jag skulle steka här vid poolen, så ja. Det är inte så att äkta alltid är bäst. Utan man kan lika gärna köpa fake. Där står de, Lundellhusets målare. Kollar höghusen. Ja du Pierre, det är några våningar högre upp än vad du har varit förut. Ja, sånt där. Vi åkte på att byta plats från solstolen för Pierre, dyrkaren och Pierre och Johanna är ju som två soldyrkare så de vägrar ligga i skuggan. Så då måste man ta den bästa platsen som finns på hela stället och den är där borta och det är ingen som har lagt sig där så att då, nära till baren, nära till bubbelpoolen. Det är ju så himla mycket höghus här runt omkring så att vi fick flytta och byta plats och så får vi jobba oss med sols. Vi jobbar oss runt. Men vad säger man? Runt. Nej, hela runt. Det är alltså solen jobbar sig runt. Ja. Och vi följer efter. Om man säger så. Vi har faktiskt beställt in en varsin drink nu för att klockan är efter 12 och det är ändå semester. Ja. Eller hur? Fan, schysst att skylla på det där. Det är mamma som har lärt mig. Det är klockan efter 12. Då får man dricka. Och sen så var vi på ett ställe, mamma och jag utomlands. Och då sa vi så här, fan, klockan var 12:30. Ja, vad fan gör vi nu då? Ja, någonstans i världen när det är 12 sa bartender. Så då fick vi en... Det var faktiskt jag som sa det till dig. Det
var du som var bartender kanske. Kanske var ni på grabbarna grus i magen. Ja. Det är jävligt gött när man plågas i värmen. Jag tycker det är fint alltså. Grejen är att jag vill verkligen bli brun. Vi ska på någon sån här brunch imorgon. Ja. Och jag vill verkligen vara brun då, men jag orkar typ inte ligga i solen, alltså solen med typ ansiktet. Så att jag får liksom bli brun om mina ben. Och så får jag vara blek här. Älskling, får jag vara en tjejgrupp? Nej. Det är ju ont. Snälla. Nej. En gång. Vi var i Sakintos i augusti. Och då skulle Hanna vara en tjejgrupp i poolen. Och då gjorde hon så här att jag snissade mig. Nej, det får du inte göra. Nej, det får då hoppade hon upp och sparkade mig i magen. Jag frågade först. Jag frågade så här, älskling, får jag vara en tjejgrupp? Han bara, ja det får det vara. Och tjejgrupp ser jag ju så här. Och bara, typ så. Och då gjorde jag det på honom. Och så fick jag i magen. Jag fick ingen luft. Jag hade på att ladda för att han ska hälsa till Inger och Janne i Björs. Ska jag göra. De här hissarna verkar inte vilja plocka upp oss. Det står typ såhär sjukt. Ja, nu kolla. Tillbaka på hotellrummet. Ni har inte fått se vårt hotellrum. Jag är lite inne på om jag ska visa det här för er. Men jag vet inte fan om vi ska hålla på det ett tag till. Det här är riktigt lyxigt. Du får hålla det till att, för jag är naken. Så du får gärna hålla på det lite grann i alla fall. Ja, jag håller lite på det för Johanna var naken där i alla fall. Nu har vi beställt en pizza och vi väntar in Pierre och Emily. Vi ska göra oss i ordning lite, sen ska vi till Pier 7. Jag vill att Johanna och Pierre ska åka den här jävla linbanan som går över hela jävla... Stånd! Vad hade du där? Mitt huvud. Vad hårt det var. Nu är det dags att ta en dusch och göra oss i ordning, vi hörs snart! Jag bara säga en sak, älskling. Jag hör att du ska utsätta mig och Pierre för saker som du inte vågar själv. Nej. Du vill att det ska verka som att du är värsta coolen för att ingen tänker på om du gör det eller inte. Men du utsätter oss för saker fast du, för att du inte vågar. Det är därför ni är med. Se snart allihop, nu är det dusch och dags att göra oss i ordning. Hej på det! Du Johanna, ska du ha på dig det där? Jag vet inte. Jag får inte byta om för dig. Du har bytt om 4 gånger. Nej. Det blir lite mycket av både Gucci-glasögon och Gucci-väska. Men sluta, jag frågade dig. Taskigt. Och så fick man ha tofs också för det håret. Nu kan jag ta stå. Och så glömde jag mitt arm. Pier 7, jag tror vi ska äta på just Pier 7 idag. Och Pier 7 är det här. Tror jag. Jo, men där är det. Det här är ju Pier 7. Här är ju mat på varje. Det ekar här. Kan man sitta ute? Ekar här. Kanske du redan har sagt. Jävla spänner sånt här. Jag är så mätt efter pizzan så knappt. Är du fortfarande med? Nej, jag är inte mätt. Jag är skithungrig nu. Ska vi börja med en drink? Ja, vi går väl upp här va? Kolla här vad fint. Älskling, du måste bara ta en bild. Du måste ta en bild på Johanna, men det gör jag sen. Friar du Gustav? Ser det ut som det här, men det gör jag verkligen. Jag försöker lösa en insta-stor bild. Du måste se lite så här, ha någon känsla för dem. Det finns ju en anledning till att man har varit målare och inte fotograf. Evelina? Evelina ser jätte i hjärtat. Vi kommer aldrig mer åka utomlands utan dig. Vad ska du äta, älskling? Jag ska äta en Chinese chicken royamoy. Vad ska du äta? Hamburgare? Yes! Den här, nej, jag ska äta den här. Australian beef rib eye. Tar du med sådär där material? Det är Johanna som ska klippa den här. Tar du med sådär där material? Ja. Nej, jag är inte det. Jo. Nej, det får du fan inte göra. Jo, det måste du göra. Ja, liksom. Jag var snygg. Så jäkligt. Vi ska säga hej då nu, för att nu ska vi snart hem. Vi ska bara ut och ta en öl med Klara och Fitness Pat. Precis. Fitness. Och jag fick ingen milkshake. Nej, jag ska fixa. Jag ville verkligen ha milkshake. Jag har väntat ett år på att få ta en sån milkshake, för jag fick ingen sist gång heller, men nu fick jag inte heller milkshake. Vi löser den nästa år. Tack för att ni tittat. Glöm inte att kommentera och gilla klippet så hörs vi nästa. Ha det bästa allihopa. Puss och kram. Hejdå från gulingarna.